Det här är en ganska nyutkommen driver från Discmania. Det är en C-Line PD2. PD står för Power Driver. Och den här gjorde i C-Line-plasten som sagt. Vilket är motsvarighet till Innovas Champion-plast. En väldigt hållbar plast. Den tillverkas även i P-Line. Som kommer vara lite understabilare. Hålla lite mindre stryktålig. Om vi kollar profilen på den här. Så är den ganska platt. Här i toppen. Och om vi direkt går in på flykten så har jag testat den gentemot några diskar, till exempel Star Excalibur, Starboss, Firebird, olika plastsorter, Z-Force och Star Destroyer. Och vad man direkt kan säga är att Firebird är den enda av de här diskarna som jag testat emot som är överstabilare än PD2-an. Resten av diskarna är något understabilare. Framförallt Boss och Destroyer är en del mycket understabilare, om man säger så. Jag la fokus på att testa den mot Star Excalibur och Z-Force, då de två diskarna låg närmast i stabilitet och snabbhet mot PD2-an. Och vad jag märkte under mina tester var att PD2-an är lite överstabilare än de här två diskarna. Samt att den går något längre i motvinden, den håller upp bättre i motvinden. Och om man ska dra någon sorts genomsnitt av mina testkastningar så hamnade PD2-an, när jag kastade den på längder ungefär 120 meter, cirka 5 meter längre än Excalibur Force och ungefär 5 meter mer till vänster för en högerhänt backhandkastare. Så den gick alltså lite längre och var lite överstabilare på slutet. Den fejdar ganska mycket, den här disken. Och ja, det här är ingen disk för nybörjaren, kan man säga direkt. Utan den kan passa den som kanske tycker om Excalibur Force, men tycker om en lite överstabilare, något snabbare disk. Och det är det den kommer använda som en pålitlig överstabil disk i motvind, helt enkelt. Ha det bra!